hockeyklubbor, skidvallar, ridprylar, tennisracket, konståkningsskridskor. Och resor till träningar, läger, kupper. Ja, att ha barn som idrottar, det kostar pengar. Och alla föräldrar har inte möjlighet och råd att ha barn som kan idrotta och röra sig. Och då är det tur att det finns klubbar där faktiskt träningen är gratis. Jag och Emil har ägnat våra liv åt skidåkning och vi lyckades nå ända till toppen. Vi har svenskt föreningsliv och tackar för allt. Tillsammans med Folkspel vill vi nu visa upp det fantastiska som ryms där. Hur vi tillsammans faktiskt gör Sverige bättre. Street Mentality är en klubb där alla ska ha råd att vara med. Och det handlar om en sport som uppstod spontant i städer. Parkour. Det ser så lätt och graciöst ut. Ja! Yeah. Herregud! Men tjusningen är att man liksom måste alltid pusha gränserna och hoppa lite längre och göra lite bättre. Det finns inga regler. Och ta i. Nej, men alltså, jag vågar inte. På riktigt. Kom igen, kom igen! Ja, det var lite... Så ja. Okej, Måns är typ bäst i Sverige och jag är nog typ sämst. I ett försök att komma över min hoppskräck hängde vi med Måns till eldsjälen Jesper. De har byggt upp Street Mentalities verksamhet och en inomhushall utanför Stockholm. Berätta om de barnen som ni faktiskt hjälper att få en kontakt i idrott. Ja, men de barn som har ekonomiskt svårt och sen kanske kommer in i verksamheten på något sätt, det lyser i deras ögon. Jag tror när de väl kommer hit, då finns det inga andra problem i världen. Vårt motto är, vill du träna så ska du få träna parkour. Och är det ekonomin eller någonting ett problem så löser vi det. Det ser ju ut som en piece of cake. Det är en piece of cake för er. Jag tror på er. Tänk nu, det är en piece of cake. Och så kör du. Nej, jag tänker absolut inte köra först. Oh, nu. Kom igen, Anna. Jag tycker det här är för svårt. Och hej. Nej. Samarbetet som vi har med kommunen här i Sundbyberg är obeskrivligt. Vi kan ha kostnaderna så låga som möjligt. Vi betalar ingen hyra för ungdomsträningar. Det är en fantastisk kommun som gör arbetet 1000 gånger lättare för oss. Det är bra. Det är som att man inte har några problem. Parkour är min favoritsport nu. Bäst jag vet. Ensam är inte stark. Grattis, har du äntligen kommit på det? Ja, men man märker det här, vad viktigt det är med kommunen, med det ideella arbetet, med folkspel, med grabbarna som är och bygger, fixar, hjälper till. Alla bidrar så att alla har möjlighet att vara med. Ja, alla bidrar verkligen på sitt sätt. Det såg flowigt ut. Nej. Parkouren har varit en del av mitt liv så länge nu, så det är svårt för mig att se en värld utan parkour och utan det i min vardag. Och den glädjen som jag hittar i det vill jag dela med mig till andra barn och ungdomar. Kom igen, Anna! Du kommer grejer hur lätt som helst. Ja! Skitbra! OS-guld!